Vad snygg klänning du har förresten. Åh, tack. Jag köpte den i London. Jaha. Vet du vad de säger där när någon är med barn? Jo, att she pays for two people on the bus. Gulligt, va? Ja, då menar jag att hon är två. She pays for two on the bus. Hon betalar för två på bussen. Eftersom hon har en ny liten person i magen. Jaha! Jaha!